Ja, det pågår ett klimattoppmöte i Madrid fortfarande. Många pratar om hur kort tid vi har kvar. Det måste göra saker väldigt snabbt. Och ibland glömmer man att det pågår också forskning överallt i världen och inte minst här i Sverige. Och en av dem som... Jag tänkte först att vi skulle titta på... Jag ska presentera. jag jag ser att ni och då vill jag göra det. är Kristina Edström, ska jag börja med, professor i kemi. Och du är världsledande batteriforskare i Uppsala. Och Anna Pernestål som håller till på KTH och bland annat ska demonstrera de här sakerna hänger ihop, självstyrande bilar. Men jag tänkte först, innan det, så ska vi koppla ihop det lite grann med en av de pristagare, Nobelpristagare i kemi, som ju alla blev väldigt skärmad av. Han är 97 år gammal, good enough och han har en väldigt positiv syn på framtiden. I thought you were being protecting me John. <laughs> okay. <laughs> I got too much light in my eyes so I can't see who's out there. <laughs> If you live long enough, you never know what's going to happen. <laughs> Vad är nästa? Man blev väldigt glad. och Man förstår, ju då, Kristina, eh, att det ligger väldigt många år bakom forskning för att komma fram till det som i det här fallet har resulterat i ett Nobelpris. Ja, det gör det verkligen. och, och, och Det är många stog, steg som ligger bakom att också göra en riktigt genombrott Ja. Som de ju lyckades göra. Han är inte ensam. Han gjorde det där i början av 70-talet. Jag tycker är så underbart att han gjorde det ungefär i den ålder jag är nu, så jag kan känna mig ung och lovande. Ja, och det är fantastiskt och man smittas ju och tänker ja. Ja. skrattar man så där mycket så kommer man leva länge. –Exakt. Men eh, om vi börjar med dig, då, för att det är ju det som är spännande nu. med Det här priset är ju, som du säger, det började på 70-talet mm. och vi har kommit fram till nåt som vi tar för självklart idag mm. eh, och Det är de här platta batterierna. Mm. –Och Jag tog med mig ett stort, ja. som man har, har i fordon. Det är inte större än så det man har i fordon? Ja, fast man packar många av dem många i en låda. Dem under. Mm. Och det här är ju det som jag vet att du talade om under Nobelfestligheterna mm. när du blev intervjuad. Att det här är det nästa steget, att de måste bli mindre mm. och mer hållbara. Ja. för De är fortfarande för stora. egentligen. Ja, egentligen är de det. Mm. Eller antingen så behåller man dem lika stora och så ska man kunna köra en bil väldigt längre. Mm. och göra mycket mer saker med den. Eller så ser man till att man kan göra vad man kan göra idag med mycket, mycket mindre material. Mm. För Det är också en viktig miljöfråga. Ja, för Ska vi säga någonting om det här materialet? För Det är alltid liksom konflikter i miljöfrågor. Mm. Det här är ju bland annat kobalt som ligger i de här batterierna. Ja. Och Det är ju en sån mineral som det är väldigt laddat kring i världen. Ja, det är laddat av flera skäl. Det är laddat för ett av de kritiska elementen. Vi har inte så mycket av det. Mm, just det. Och Sen är det ju laddat att man inte hittar det överallt. Och att där den huvudsakliga brytningen är så är det ju laddat för att man använder barnarbete och så. Därför får man ju fundera på olika sätt att hantera detta. Mm. Dels har vi faktiskt mer av kobolt och nickel i de skandinaviska länderna än vad vi tror. Ska vi våga oss på gruvbrytning? Det mm. blir ju en fråga. Då. Eller kan man som forskare se till att man får bort kobolt mm. helt och hållet så att man på det sättet slipper det problemet? Och vad betyder det för Kongo? Ska man försöka jobba där, att de som jobbar med det här får en helt drägligare miljö? Det är en massa etiska frågor. Ja. Kongo är ett av de länder... Jag intervjuade ja. förre fredspristagaren som fick Nobels fredspris, Mukwege. Mm. Han sa att det, liksom, det är många som offras i stridigheterna kring kobolt. Ja. I, i Kongo. Så det är ju en så där, det är som guld, nästan. Ja, det är ju geopolitiska frågor. Ja. här, väldigt svåra. Men Du, vad, vad, du har mer andra grejer. Ja. Det där var det där stora. Ja, jag tänkte liksom att jag skulle öppna sånt här batteri och visa mm. vad det kan innehålla. Då mm. är det ju ofta såna här eh, tunna skikt. Mm. Och så lägger man väldigt många tunna skikt i en sån här stor låda. då, som det här är. Så Det här är då ett, ett positivt elektrodmaterial. Det kan man säga. Det är det här som Goodenough fick sitt Nobelpris för. Mm. Och Sen har man då ett negativt eh, av något slag och så lägger man någon, någonting emellan när man gör sitt batteri så att man ska få kortslutning så här. Mm -hmm. Negativt och positivt och, ja, och kortslutning. Ja, precis. Utan, och Det här då är också ett annat material som är fossil, baserat på fossil, alltså oljepasserade produkter som man kan försöka göra mer miljövänligt. Och Det här är väldigt tunna skikt för det ska kunna la äh, transporteras laddning väldigt snabbt emellan mm. tung, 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 så att man kan snabbladda sin bil och sånt. Och det här finns nu överallt, ja. i mobiler, och i ja. datorer, och ja. i ja, läsplattor och allt vad man... Ja, och vi har till och med litiumbatterier i pacemakers, och i medicinska mm. områden också. Mm. Men skillnaden mellan litium och, det och kobolt är ju... Det är ju väldigt roll. bra. Ja, men litium är ju den aktiva materialen. Man kan säga att kobolten blir som en bärarstruktur och så går den här litiumjonen, som är den minsta metallen mm. vi har... Vi firar ju faktiskt periodiska systemet, 150 år. Då går den in i den atomära strukturen i det här litiummaterialet och så vandrar den in och ut mellan den positiva elektrodematerialen. Och det är det som ger den här kraften i den här batteriet. Därför är litium är en väldigt viktig metall också. inte bara du, och, då, och Då är det ju så... Vi ska eh, komma mm. till dig, Anna. här också, för att mm. Vad man hela tiden talar om nu är ju att batterierna måste bli mindre men ändå räcka längre, och det är nästa steg mm. Mm. för att de ska bli riktigt användbara i elbilar. Mm. Eh, ja, så, är så, det. Får ju, så får man ju lov att säga, ja. Ja. eftersom det tar ju tid. och och ladda. Och det vill ju, man vill ju använda bilen och inte att den ska stå och laddas. Och det tar slut fortare än vid fossila bränslen. Ja, precis. Mm, så Det är det här som är mm. en nöt att knäcka nu. Ja. Men vi har nu... Det här är en självstyrande bil. Eh, och det är en eh, vad heter det, prototyp, förstås. Eh, vad är det som... Eh, berättade, de här är inom några år. så Ska vi kunna se dem runt om i Sverige? Ja, faktum är att det kör ju redan själv, själv kör förarlösa bilar på gator eh, i Barkarby utanför Stockholm, mm. och även i Jönköping så har det genomförts tester. Och, ja, det startade i Linköping, tester nu i veckan. Så att, eh, de kör redan på gatorna. Eh, så. så om fem år så kommer vi inte behöva ta körkort? Eh, jag tror att det kommer ta lång tid innan bilar blir helt förarlösa överallt mm. och hela tiden. Mm. Men däremot, som testet i Barkby där kör ju, kör ju bilarna på ja, små gator med mindre trafik och i, inom ett specifikt område. Mm. Eh, och där, kommer det bli, där kommer vi att se fler och fler sådana tillämpningar. Eh, kan vi kan titta strålen. på några bilder. och det här får du berätta om det är... Eh, ja, du får berätta, beskriv de här bilderna. Ja, det här är ett eh, forskningsprojekt på KTH då, där en av eh, en doktorand jobbar med hur kan och självkörande fordonen se till att alltid kunna stanna på ett säkert sätt? Mm. Så att om det, det håller... springer ut ett barn, ett djur? Ja, precis. Om, om någonting springer ut framför dig eller om nån sensorkamera går sönder ombord på bilen, så måste det kunna... Det kan ju inte bara tvärnita, för då kommer det ju bli masskrock på E4. Utan det måste kunna köra åt sidan. Är vi så... där? Ja, i, i forskningen så håller vi på att titta på olika sätt. Eh, de fordon som är ute och kör på vägarna idag, de stannar eh, för att vi håller på att utveckla eh, nya sätt att ja, hantera svåra situationer. Mm. Vi har andra bilder. Du, får, vi kan, du kan få tala över bilderna här. Bland annat vi ska, ja, det här är en annan bild. Ja, precis. Den visar då den gula vägen framåt där och sen den orangea vägen. Så visar den Liksom reservvägen, nödvägen, mm. så att den hela tiden har en nödutgång. Två. De har hela tiden parallellt en nödutgång. Ja, Vi precis. har också bilder på hur någon sitter och läser en bok vid ratten och inte behöver köra själv. Alls. Det här ser ju science fiction ut, men det är ju inom snar framtid. Ja, det, det är det absolut. Och självparkerande bilar finns redan? Självparkerande bilar finns mm. redan. Och bilar som kan följa vägen, följa andra bilar. Mm. Det är ju ett försteg att kunna mm. följa någon mm. som en anka som följer sin ankmamma. Mm. Nästan. Det. Och det här är ju lastbilar, sådana här långtrådar. Man undrar liksom, kan man verkligen lita på de här? Är de säkrare än en förare som sitter bakom ratten? Kommer ja, det bli så? Ja, de kommer och, Jag är helt övertygad om att de kommer att bli säkrare än med eh, en än än förare. De, dels så ser de ju överallt. Mm. De ser runt. runt hela bilen. De har ögon i nacken. Mm. Um, och de somnar inte, de är inte onyktra. De är, de, liksom, de är vakna hela tiden. Och om tiden. det blir någon bugg och något fel? Ja, det är det som är utmaningen. Mm. Dels så behöver vi ju då ha sett, som ni såg i de tidigare bilderna, för, så att de kan hantera, att känna av själv att nu, nu mår jag inte bra, nu måste jag stanna. Mm. Eh, men det är där, där utmaningarna finns fortsatt att hantera när någonting går sönder, att kunna hantera det på ett säkert sätt. Reservsystem. Eh, men, men sen måste man ju prata då om miljönyttan. För att även om det är problem fortfarande kring kobolt och sånt som måste lösas, så är det ju här inga utsläpp. Skulle det här... Om det nu, om några år bara fanns förelösa bilar då kanske inte folk skulle skaffa bil. Då tar man en bil som står där och hoppar på. Ja, precis. En av fördelarna med förelösa bilar är ju att det blir enklare att samåka. Mm. Eh, taxi och busstjänster, där är ju föraren en stor del av kostnaden. så att Man skulle kunna göra billigare såna tjänster där man åker tillsammans. Så det blir kanske ett mellanting mellan taxi och, och buss. Blir det färre fordon? Eh, ja, ett sånt scenario. Om alla skulle använda det istället för att ha en egen privat bil så skulle det i bästa fall räcka med 10 av fordonsflottan som vi har idag. Oj, det är ju en stor skillnad. Det är en stor skillnad. Mm. Men det man ska komma ihåg som är viktigt här också att de fordonen kommer ju att köra minst lika mycket eller mera. Mm. Så att även om det blir färre fordon så kan det bli mer mm. fordonskilometer och det är därför det är viktigt att samåka. Kristina, eh, att bryta ner de här batterierna? Mm. Jätteviktig fråga. Mm. Mm. Att kunna återanvända mm. Är det någonting som man redan kan göra eller är det en fråga som måste lösas? Det, det, delvis gör man det redan. Mm. Att ta vara på kobolt, och nickel och koppar till exempel. Men man behöver göra mer, mm. kunna ta hand om mer. Så Vi håller på nu och skriver fram förslag till nya stora gemensamma EU-projekt för att eh, verkligen ha en beredskap för det när de här volymerna av batterier kommer. Som redan finns? De finns redan. Ja, men ska det bli ännu många fler elbilar och så då måste vi ha beredskap för att ta de volymerna. Kan, om man inte kan bryta ner det, vad, vad är faran? Ja men Det är ju faran att vi faktiskt utarmar mängden mineraler och inte kan ha tillräckligt med råmaterial för att göra så stora volymer av mm. batterier som vi behöver. Mm. Därför är det här en jättecentral fråga. Mm. Och Sverige, vi får väl skryta lite då. Du behöver inte göra det själv, men det, Sverige ligger i framkant och du är en av dem som är där i framkanten. Ja, jag leder ett jätteprojekt för Europa för att vi ska få långsiktig ja. forskning. Så det, är det är väldigt positiv? spännande. Jag är väldigt positiv och jag hoppas vi kan accelerera det här att vi verkligen får fram nya material som är mycket miljövänligare och skapar en större säkerhet i det där batteriet. Ja. Ja, ni båda är inne i en oerhört viktig sektor för Sverige ligger i framkant när det gäller miljöteknik, mm. så det är ju jättespännande. Och du har ju många år framför dig. Du såg ju Gunnar han är 97. Ja, är så underbart. <laughs> han började i din ålder. Och... Mm. Tack ska ni ha för att ni kom hit. Det är skönt att prata om att det faktiskt händer väldigt mycket också på miljöområdet.